Uppgift 6, nu så börjar en ny del. Det vill säga, nu får vi fortfarande inte ha digitala verktyg, räknare, men vi ska skriva lösningar. Nu har jag löst de andra också ändå, men bara för att förstå vad som händer. Nu ska vi ha lösningar. Här är verkligen ett typexempel. En PQ-formel brukar alltid komma. Så det gäller att kunna lösa PQ-formeln utan räknare. X är lika med. Byta tecken. Dela med 2. Plus minus. Samma sak. Upphöjt till 2. Plus 16. 3. Plus minus. 6 delat till 2 är 3. Upphöjt till 2. Plus 16. 16. Och vi har 9 plus 16. Har vi roten är 25. Så vi har 3 plus minus och roten är 25, gäller att kunna då att det blir 5. Så vi har x1 är lika med minus 2. X2 är lika med 8. Och vill man så kan man lösa det här snabbare. Jag har tagit alla steg.